Tjena! Det är 24 december, julafton, och vi ska tända det fjärde ljuset här på Krickkontoret. Sådär, då var det gjort. Mm. Vi sitter här med, vi har med oss Mattias Utterstig på länk. Jajamän, trevligt att vara med. Jag sitter här och firar jul uppe i ett vintrigt Norrland. Det är alltså krigsgeneralsekreterare. Och jag själv firar jul uppe i Övik. Och jag sitter i Stavanger och firar jul med min norska familj. Mm. Så det är mysigt. Ja. Och det vi egentligen bara vill göra nu, det är att önska er en riktigt, riktigt god jul. Så då säger vi helt enkelt, från oss alla till er alla, en riktigt god jul. Ja, det funkar ju rätt bra online. Ja. Nu ska vi få höra Utterstig få framföra Å helga natt faktiskt online, så att häng med. Jag tror vi bryter där. Vi kan inte spara den karamellen till nästa år. Det är någonting att se fram emot nästa julafton. Men ha en riktigt god jul och ett välsignat 2012. Då syns vi igen. God jul! God jul!